Stefan Romare, M-manit här i Palla Pelicone i Rom. Jag står här med flugvittaren Bianca Antman från All Stars, som tyvärr åkte ut i första omgången. Du fick ju tuffast möjliga lottning mot Jannica Antinma. Kan du berätta lite hur matchen såg ut? Jag fastnade lite i hennes skinten, förmodligen. Jag fokuserade lite för mycket på vad hon skulle göra. Hon skulle ta ner mig istället för vad jag skulle göra. Det är väl där som jag vill. Men Men var hon så bra som du förväntade dig, eller var det med att du inte fick till det du skulle göra? Alltså, hon var tung. Hon la sig på mig och alltså, hindrade mig. Jag tyckte inte hon gjorde så mycket. Alltså, där hon väl var, när vi väl var på marken, så var det inte så att hon försökte få några lås, eller att hon någon gång försökte få ground and pound. Eller hon kom upp lite ground and pound, men alltså, nej. Jag tyckte mer att jag inte riktigt gjorde det jag skulle när jag väl var på marken, och att jag inte... Jag borde bara dumma på mig med stående och bara röra på mig med, fortsatt vara snabba fötter och göra det som jag övat på att göra. Ditt första stora mästerskap i MMA, vad har du lärt dig under den här resan, och blir det något som du kommer jobba på till VM i Bahrain i november? Jag kommer jobba på massor. Jag kommer jobba mycket med lottning och det finns så mycket som helst. Alltid att komma lära sig. Men det ser mycket, jag vill hem och träna nu. Och igår kväll var du ute och fick se lite av Rom. Är det första gången du är här? Vad tyckte du om staden? Det är första gången jag är här. Det var häftigt. Det var helt folktomt på de stora turistställena. Så det var väldigt kul att se dem. Utan att det är massor som är här. Och sen är det faktiskt så att du fyller år idag, eller hur? Hur gammal blir du, får man fråga? Jag får inte fråga. Okej, hon blir 19. Nej, jag blir 29. Okej, men vi ser fram emot att se Bianca Antman i framtiden. Stort grattis på födelsedagen. Kul att se dig i match, hoppas att se dig snart igen.